Ja, nu står vi här framför en Adria Supersonic 780, i det här fallet DC. Den här husbilen kommer i två olika planlösningar. DC är en variant som vi ska kolla lite närmare på. Och så kommer man även i en SL-variant, som det heter. Det här är väl Adrias flaggskepp, skulle man kunna säga. Mercedes, Adria, ja, vad kan gå fel? Ser vi då i front den klassiska helintegrerade husbilen. Nya fräscha LED-strålkastare från Hella. Ger ett sportigt och riktigt fräckt intryck faktiskt. Ska vi gå in och kolla? Som jag nämnde tidigare så är det här en 780 DC. DC i det här fallet kännetecknar ju den här dubbelbädden som vi har på mitten, med möjlighet att kunna reglera ryggstödet där då. Ja, den här planlösningen är rätt klassisk. Finns ju i många olika andra husbilar och även har funnits i Adrias tidigare modellprogram. Så den här känner vi ju igen. Det man har gjort på just Supersoniken här, det är att man har jobbat med lite andra material. Det är lite annat formspråk man pratar i just den här bilen, som gör den riktigt, riktigt lyxig faktiskt. Och det är liksom fullsmetat, det är USB, det är belysning. Ja, det mesta tekniska som man kan vilja ha i en husbil. Vi har skjutpartier här. Så att man får vara i fred om man nu skulle vilja vara där. Sen har vi då separerat. Vi har en duschkabin på min höger här. Bra med plats för att både kunna duscha och även förvara lite grejer. Riktigt, riktigt bra. På min vänster här så har vi då toaletten. Här har vi en ganska rejäl dörr. Den här dörren gör det att den kan ju både skärma av så att vi stänger in oss själva lite, så vi får stort i både toa och duschutrymme. Men sen jobbar den ju även för att stänga igen om man vill vara i fred på bara toaletten. Kommer vi sen fram till själva köksdelen här, så har vi ju ett toppmodernt kök skulle jag säga. Ganska okej med avställningsytor. Ja, klassiska trelogiga spisen har vi här såklart. Bra med förvaring och hyllor, och vi har uttag och det är köksfläktar och det är belysning. Och ja, men det mesta. Och en ordentlig och riktigt, riktigt bra kökskran här då, som man kan ta ut och kunna göra rent. Så riktigt snyggt. Sen har vi återigen det här, det klassiska utrymmet på andra sidan här, där vi har dels lite förvaring. Vi har en lucka här ovanpå. Och sen har vi även en ugn om man vill bränna på en liten gratäng. Vilket är gött. Passar alldeles utmärkt. Och sen en separat kyl och frys då, ifrån Dometic. Och till vänster om själva kylskåpsdel och ugnsdel så har vi då, vad ska man kalla det? Själva manöverstationen. Och här styr du egentligen allt ifrån värme, belysning, vattenpump och lite sådana saker. Och sen ser du även nivå på både inner- och yttertemperatur och hur mycket krämarna kvar i batteri och vattentankar och men egentligen all information man skulle kunna tänkas vilja ha då. Så att där styr man allting. Sittgruppen är ju en lite speciell sådan, då vi har soffa på vardera sida och vi har ett lite halvspeciellt bord där du kan fälla undan och trixa lite med hur man vill ha det och storlek och sådär. Så att det blir ju, det är ju lite speciellt på det viset då. Och som alla helintegrerade, nästan ska jag säga, nästan alla helintegrerade husbilar, så har ju även den här bilen en taksäng. En elektrisk sådan såklart. Så vi ska väl inte utmana öde, utan att man får väl, för att det ska bli ordentligt gjort, så får man ju då fälla ryggstöna på
förar- och passagerarstol. Men den är ju steglös den här sängen, så att man får ju ner den i botten här till slut. Och här uppe har vi ju då samma sak här, lite belysning och så, som man kan ladda lite telefoner och ja, så att även de som ligger här uppe kan ha det riktigt gött. Nej. När vi då kommer fram i själva förarmiljön så ser vi lite grann vad det är vi har att jobba med. Och i det här fallet så är det ju best of the best, Mercedes. Och det här gör ju egentligen helheten på den här bilen, när man knyter ihop det på det här viset. I just det här fallet då så har vi en 170 hästars motor, 2,0 liter, med en 9-stegad automatlåda. Vilket gör att när man kör en sån här bil så blir det ju väldigt mycket lik när du kör en vanlig personbil. Till det så har den ju precis egentligen alla tänkbara bekvämligheter som man skulle vilja ha när man åker. Ja, dels när du åker personbil, men även när du åker husbil. Och den här bilen finns ju hos oss här på Kurts husvagnar. Så som den står och är här och nu, dryga 2 miljoner. Mycket pengar, men man får väldigt mycket för pengarna också. Ni är hjärtligt välkomna in till oss och titta lite närmare på den här, så ska vi försöka visa lite mer. Finns mycket finesser och kul att prata om med just den här bilen. Så välkomna in!